inspelningsprogrammet? Nej. Visst inte? Egentligen inte. Det laggar inte mycket alls. Ja, men jag har ingen sån där bra dator som du, sorry. Du spelar in med Fraps, men du kan också spela in med, vad heter det? Inte? Okej. Okay. Varför låter inte någonting i mitt spel? Det är konstigt. Ja, jag hör knappast mitt egna spel. Jag ska bara ändra lite snabbt. Options. Audio. Ja, jag typ stängde av halva ljudet. Ja. Okej. Varför? Jag spelar in. Ja. Okej, det gör jag sen efter jag spelat in. Sorry, beklagar det där, men det var min mamma. Hon är skitjobbig. Jag har redan börjat för länge sedan, 5 minuter. Och 30 sekunder. Ja, det gör jag. Så. Jaha, så gör man. Vänta, vi gör så här. Leave squad, så måste jag göra på det här sättet. Friends only. Annars kan man köra invited only. Fast friends only vill jag få. Jag tror det ska fungera nu alltså. Hallå, Nova, gör någonting. Vad hände, Emil? Svart? Helt kritvit. Konstigt. Han gick lite som golvet. Alltså han laddade. Jaha. Trevligt. Ja. Jag startar väl en bana. Vi kör en bit bana tillsammans. Nej, nej, inte den där. Inte den där, sorry. Fel. Du kunde ha agreed på den och då hade vi startat banan ändå. Start timer, så. Den här är svår, säger jag bara. Den är riktigt svår. Varför syns bara mitt skepp? Jaha, du glömde åka med mig. Ja, nu kommer du, ja. Ser ditt andra lilla skepp där, ja. Kommer ikapp dig. Jo, ja. Jag skrev ja, fast jag ville skriva jo. Nej, alltså, min inspelning går ju liksom bara sådär. Och jag har Paris. Nej, bjudit Paris. Nej, det var ingen bra skämt. Är det här? Fan vad långsamt det. Det kunde ändå komma snabbt. Just det, vi har lite i en värld. Fan vad lite liv jag har.
Ja, men you have a point faktiskt. Ja, det gör du. Vart är det någonstans? Ja, Emil, hur går det då? Oh shit, vad många det var här för dig då. Jag vet att de är många, Emil. Ta det lugnt. Vad jag har för gear? Varför gör ni når så lite? Jag ska fan maximal range. Ja, och det heter inte rösta i det här spelet. Jag dog. Tack Emil, du räddade mig. Verkligen, du räddade mig verkligen. Där är den. Såg du mig flyga över dig liksom bara... Det där! Jag förlora. Jag kan försöka reviva dig. Vart är de? Den är där. Den är där borta. Tror jag den här banan kan få rätt mycket creds. Tror jag. Du ska få rätt mycket creds av sådana här banor, ja. Oj, sorry. Att det pickade. Vart då? Ja, här. Alla kommer typ bara försvinna på en gång. Alla är borta tills precis som det kom så alla är redan borta. Varför laddade du ditt svärd med din energi? Varför gör du det? Varför laddade du ditt svärd med din energi? Varför laddade du det med din energi? Ja, det gör det, men inte mycket. Ja, men du slösar din energi. Som du kan egentligen använda för dina special abilities.
Som jag här, du vet, jag använder min, vet du det? Maniculous Prime här. Ser du? Alla dör på en gång. Vilket då? Maniculous Prime? Jag vet inte vad du snackar om. Jag gör 5000 skador med min pilbåge. Hur mycket gör du med din pilbåge? Säg inte så, Emil. Det är mycket mer. Det är bra. I alla fall, du får ju i alla fall XP för att du dödar dem och sånt där. Jag fick 170 creds. Och jag förlorar min nyckel. Ja, nyckel. Vad är det för nyckel? Alltså det är en specifik nyckel där. Först, jag måste se vad jag har på min gubbe, för det är någonting som är fel på den. Upgrade. Okej, nu ska vi se här. Det här har jag, ja. Det där skulle jag ju kunna ta bort, ja. Det där kommer jag behöva, ja. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag tänker nog köpa ett random vapen. Det är någonting som förstör min range, tror jag. Enrique, Vad är det? what weapons I need to buy? Du behöver inte köpa något vapen. I don't Vänta, skärmdela med mig så får jag se. Jag har råd med 2 dubbelknivar. Skärmdela. Vad ska jag köpa? Jag har råd med 2 dubbelknivar. Större som de. Ja, men den. Den riktigt den. Borges is half angry. I may require maintenance after all. Enrique, Vad är det? ser du? Vilken nyckel är det? Vänta, vilken är det du vill ha? Jag ska väl kolla om antingen kan jag ha den eller den. Den. Den där. Jag ser på den här. Jag har så jävla många guldkort om ni inte visste det. Jag bara tänkte inte bara, jag har ju många guldkort. Mikael, vad ska jag köpa? Vadå? Du sa jag skulle själv skulle visa vad jag skulle köpa. Ja, vad vill du köpa? Den eller den. Jag vet inte. Den också. Så antingen de här tre. Dual heat swords. Ja, Den. de är rätt bra att ha. Okej. Köper jag dem. Du har inte köpt dem så att du har dem just nu direkt. Nej. Du köpte blueprinten. Det menas. Ja, om du inte visste vad det menas med så menas det med att... Jag bara köpte en av dem. Fusionet. Fan, jag trodde jag hade många fusion cores. Okej, alla 4.